Välkommen till slottets fantastiska raster. Vi ses på skolgården. Hej, nu ska vi leka godismonstret. I godismonstret så finns det olika hörn med olika godisar. Och så ropar man ut hallongrotter. Och så ska alla hallongrotterna springa runt godismonstret. Och när man ropar godismonstret vaknar, så ska godismonstret jaga hallongrotterna. Sen somnar godismonstret igen. Ropar man gott och blandat, så måste alla grupperna springa runt godismonstret. Och då springer man åt samma håll. Och när godismonstret vaknar ska ju den försöka kulla någon. Och blir man kullad, då blir man också ett godismonster. Så ser man vem som klarar sig längst. Kom, så leker vi!